Sen kommer fas nummer 2. Du har slagit dig ned i det nya landet och du vet nu att du vill integrera dig i den nya kulturen. Du börjar lära dig språket, men det går långsammare än vad du vill att det ska göra. Du inser att det kan vara svårt att lära känna lokalbefolkningen. Du måste ta itu med landets byråkrati, vilket ofta kan vara komplicerat om man inte pratar språket. Du kanske söker jobb, men ingen ringer tillbaka för att bjuda in dig till en intervju. Efter ett tag så kanske du börjar tycka att några av dessa kulturskillnader inte är så charmiga längre.